Hallå, hallå. Sitter och snart ska dra och hämta mitt kort för ja, det slår aldrig fel på fyllan så super jag alltid bort mina grejer. Så min kompis har ju både kavajen och det här kontokortet och jag behöver köpa mig ett par vita byxor och en skinnjacka inför Stockholmsresan. För min andra skinnjacka har jag ju naturligtvis glömt hemma hos mor i Dalsland. Så ja, vad gör man inte då? Jo, köper en till skinnjacka. Det kan man ju typ aldrig ha för många av. Så ja, jag har ju MC-jackan men den är lite för heavy att gå runt i. Sen så vill jag faktiskt inte gå runt i den för jag typ kommer bli rånad eftersom att den är 25 år gammal. Originalet liksom. Och sen så kommer det även en ny tävling på bloggen ikväll, så håll utkik. Jag har lite kvar att finslipa på det, men ja. Hörs ikväll i alla fall. Ha det gött, puss hej!